Resan mot Idol 2015 har startat. Idag så är det stor audition i Globen i Stockholm och vi har såklart Maria Forsblom på plats. Maria, hur är stämningen bland de väntande? Ja, det är bra stämning. Nu har fått komma in till värmen, vilket glädjer många. Hörrni, det är som sagt rekordstor audition-turné. De kommer dyka upp i 12 olika orter. Och varje jurymedlem kommer att åka ut på en egen turné och ha med sig varsin sidekick. Och vi har nu den stora äran att få presentera Laila Bagges sidekick. Ni känner honom från rockscenen, Ralf Gyllenhammar! Hej! Ja! Du ser, ja. Han har något att komma med, den här killen. Jag är... Det här, fan, det här ska bli kul alltså. Ja, men du har ju faktiskt smygit in i Idol. Du var med redan förra smygit. Året. Smygit, tack. Var med förra året och coachade dem i rock. Mm. Varför gillar du då så mycket? Nej, det är drömmar. Man kollar runt här. Jag kommer ihåg när jag själv var liten och bara... Det går att ta på stämningen. It's electrified. Och du har velat vara med länge. Du har lite drömt om det här, eller hur? Ja, jag ringde ju faktiskt Idol-juryn... Kanske för 8 år sedan. Så, jag heter Ralf Gyllenhammar, ta med mig. Jag är jättebra, ni är ett kassa. Du får någon stackars producent där. Vem är du? Men nu är jag här! Och 8 år senare kom han. Yes. Vad letar du efter då? Jag letar efter en idol som är bättre än mig. Det blir inte svårt. Ja, fast ändå 2 grammisar har du i bagaget. Ja, och 2 barn. Vi kör nummer 2 på dig. Ja. Du, vi ska se lite vad det går för. Vi har Charlene här. God morgon, god morgon. God morgon. Som är en av alla sökanden. Så vi tänker att du får sjunga lite så får Ralf... Jag får sjunga här. Charlene, shubidubidubidabu, Charlene. Eller jag kan tyvärr inte den. Jag kan inte Nej. Den. Ja, jag kan den. Ja. Du får sjunga något annat. Ska vi börja? Ja, kör bara. Oh, we go back so far, swinging in your backyard, all the things that we used to do. We were cool back in high school, ooh, I really liked you, must have been your attitude. Åh, vi skickar micken. Jag säger så här, vilken fantastisk, inte bariton, nej det är ju kvinna, vad heter det, det är inte sopran, det är, vilken, vad heter det, allt. Allt. Dubinstein, allt. Nej, du är jätteung. Det verkar som att du gillar det. Du, vilken fantastisk röst. Skön, sån skön, mörk, god röst. Härligt, ni har hittat varandra. Ni får fortsätta bonda. Tack så jättemycket, yes. Charlene, tack Ralf. Vi är tillbaka ungefär 2011. Då träffar vi Per Lernström i Idols programmet. Tack snälla för det, Maria. Vi ses då med en supertaggad Ralf Gyllenhammar.